Og sen tenkte jeg at vi tänder ett nytt doftljus och kör lite avslappning. Jag kan ta hand om dig lite. Lite personal. Personal attention. Kort bara om... Ja, jag vet inte om livet tänkte jag säga. Nej, men... ljuset från ringlighten till Riot Lab. Riot Lab. Det är inte reklam. Men det är kul att stötta mindre butiker. Jag fick ett klistermärke. Jag gick in och kollade butiken och jag kände att jag vill köpa allt.
liksåret som Agatha. Hvis det da naknes. Og Wanda Maximoff. Så fanns det mycket fina saker där. En sak var en julklapp. Så den ska jag inte visa. Jag beställde egentligen bara doftljus till mig och en annan sak som jag inte har packat upp än och kollat. Så vi kan börja med det. Jag kan börja visa det här doftljuset som jag inte tänkte tända ikväll. Ljuset ska vi inte tända än. Vi får vänta till efter Halloween, sen kan man börja julmysa, julmysa, julmysa. Jag köpte också två andra doftljus. Det här köpte jag faktiskt mest. Ljuset heter Mystic Mask. Mystic Mask. Mm.
så godt. Det lukter precis som, ja, men som en parfym, som en musk, white musk. Ja, det är en parfym förut. Och jag vet ju inte hur mycket det kommer lukta när man tänder. Jag tänker att det är ganska mycket. Ljuset inte. Katten. Balkonen. Åh, gud, det luktar som. Det luktar salvia, men det luktar också som någon tvål. Jag vet inte om den innehåller någon annan doft. Jag har ju gjort egna doftljus. Men jag tycker det är så otroligt svårt att få till. Konstgjorda dofter. Jag gillar att använda eteriska.
oljor. Men oftast i diffuser eller i sån här som en skål ovanför ett värmeljus. Jag kommer inte ihåg det. Oftast använder jag det. Fast det var kul att göra doftljus. Jag har jättemycket sojavax kvar som jag kan smälta ner. Så jag kommer nog försöka göra lite nya med lite mer loft. Någon dag. Någon höstdag eller vinterdag hinner det kanske bli. Men jag såg att eller mamma köpte förra året på någon, jag kommer inte ihåg om det var på någon marknad, men någon köpte en sån här sojavax wax melts hette det. Och det sålde även hon Riot Lab. Jag blev så sur att kunna köpa. Men så kommer man att nej, sådana ska jag pyssla själv. Jag måste bara ha någon bra form att göra de här. Att göra de här wax meds. Och de funkar igen. Det är som att man lägger en sån i ljusliktan i den här skålen. Aroma Light Diffuse. Nej, jag vet inte vad de heter. Jag kommer inte på. Så smälter. Alltså det är roligt att ge bort någon sån, kanske julklapp eller något. Ja, jag vet inte. Och någon fin ljuslykta. Ska vi se om jag kan tända. Det här är ju bloopermaterial som jag låter vara kvar. Det var jättekonstigt att det blev som en rand så där. Störde dig. Jag vet inte varför det blir det. Det var jättestörigt. Men det ska vi koppla bort. Jag gör lite ljud med lock.
sitta så här och snurra. Det är inte ofta jag snurrar så mycket, men lite bara så här har något då. Någonting litet. Sofía.
fascinerad av Egypten och farao när jag var barn. Men också asagudar och lite vikingatid och häxor. Jag alltid gillat den stilen. Men jag har ju inte en sån inredning hemma. Egentligen. Inte så mycket. Men den här, jag blev så kär. Så jag var tvungen att köpa den här lilla katten till mig. Som fulaste gardiner också. Jag drog för den för att jag har ring light och det blev en så full cirkel i fönstret. Jag måste testa. Bokhyllan är så stökig så det är inte heller bästa bakgrunden. Jag vet inte åt vilket håll jag ska filma. Men jag skulle vilja ha någon ljusling och det är så fint. Sen gillar jag egentligen mest videos som är filmade med lite olika, ja men, i ett hem. Det skulle inte kännas som en studio. Jag vet inte. Men det är fint att ha någon ljus bakom också. Och inte så mycket färg kanske, jag vet inte. Jag har för mycket saker. Förlåt. Jag hoppas du kan slappna. Slappnar av, lutar dig tillbaka.
andas ut så låter du bara axlarna sjunka ner nästan så att du trycker ner dem. Om du ligger ner. Om du ligger ner. Då kan du också spänna överkroppen. Och sen bara slappna av och känna hur tyngden trycks ner mot madrassen. Och du slappnar av. Jobbiga tankar som du har nu som att oh, jag måste lösa det här, jag måste fixa det här. Du behöver inte fixa någonting just nu. Just nu kan du släppa taget om det. Och låta den försvinna. Här. Där släppte du den tanken. Okej. Okay. Du behöver inte fixa någonting nu. Du är klar. Du förtjänar en paus. Så himla bra, du kämpar så mycket. Du kämpar så mycket. Så nu kan du bara slappna av. Låt tanken få sväva fritt. Och tänka på allting som du har. Allting som du. Allting som fungerar. Tänk bara på det som funkar just nu. Och känn tacksamhet för det som du har och det som fungerar. Och det kan vara små saker. Känn tacksamhet för att du kan släcka törsten. Känn tacksamhet för att du kan ta ett djupt andetag. Smått och vad är stort. Att få kunna dricka rent vatten och att kunna ta djupa andetag idag är inte en självklarhet för alla. Och det är ju stora saker. Men du kanske förstår. Ibland känns det som att allt är jobbigt och allt